20 ett ser ni figuren där. Jag skriver ett trick för det färgade områdets area. Så ska vi först titta. Det områdets area, det är svårare att ta hand om. Därför det vet inte vi vad den här. Det vet inte vi vad den här heller. Höjden vet vi, men vi vet inte de två som jag har lagt frågetecken då. Men vi vet hur man gör med den här icke-färgade. Så har vi arjan av det vita, ser vi. Så har vi A multiplicerat med B, alltså höjden är B, exakt samma som finns här. Dividerat med 2. Och sen arjan av det hela, det vet vi också, alltså A multiplicerat med B. Så hur man färgade då A av det blåa, blåvarna då, det måste vara A multiplicerat med B, så det här med A multiplicerat med B, dividerat med 2. Och det är exakt samma som A multiplicerat med B, dividerat med 2. Alltså en hel, så det här med en halv, så blir det en halv. Hur visar jag den då här i figuren? Det går att visa här i figuren. Om jag sätter in här, där. Så, ser du att den här och den här är lika. Och den här och den där är lika. Så de måste vara samma. Vita och blåa har samma area eller yta.